Och att kunna jobba på Sveriges fjärde största energibolag och ändå ha en sån närhet till sina kollegor som vi ju har då, eftersom vi verkar vara i Göteborg, är ju helt fantastiskt. Min övergripande roll är ju att se till att kundernas behov möts via våra produkter och tjänster som vi erbjuder då. Särskilt nu i den stadsutvecklingsfasen som vi är i Göteborg nu, så är det ju extra viktigt att vi är lyhörda. Och för mig är det ju alltid kul att kunna vara med och påverka och göra skillnad och göra en förändring. Och det har vi möjlighet att göra dels inom Göteborg Energi som bolag, men också mot staden. Att vara anställd och jobba på Göteborg Energi och kunna erbjuda då göteborgarna och våra kunder de här hållbara lösningarna som vi har och kommer jobba vidare med, det är jag ju väldigt stolt att vara en del av.